Hallå, hallå! Jag vill börja med att säga som jag alltid gör att jag är kroniskt trött, stressad, utmattad sedan många år tillbaka och har även en ADHD-diagnos i vuxen ålder. Så att jag kommer använda en fusklapp. Det är helt omöjligt för mig att komma ihåg vad jag ska säga annars. Och idag är jag extra trött så att vi får hålla tummarna för att det går bra. Ja, men då sätter vi igång. Ja, men det här är ju då tredje delen på min lilla följetong som handlar om vad som kan gå snett om du råkar bli långvarigt sjuk. Och jag länkar till del 1 och del 2 i beskrivningen nedan om du inte har sett dem ännu. Du bör ha sett dem för att kunna hänga med i denna del 3. Denna följetong handlar ju då om hur illa det kan gå vid övergången från Försäkringskassan till Arbetsförmedlingen. Och informationen är för dig som går omkring och känner dig trygg med att du lever i Sverige och räknar med att det finns ett skyddsnät som fångar upp dig när du är som mest sårbar. Informationen är även för dig som behöver lite pepp och stöttning om du själv råkat ut för liknande händelser. Du behöver veta att du inte är ensam med ditt elände. Vi är många med liknande upplevelser. Själv var jag helt ensam och sjuk utan någon som helst kunskap kring Försäkringskassan eller Arbetsförmedlingens regelverk. Japp, och då är det ju så att jag har ju lovat er att den här del 3 då kommer handla om min ansökan om skadestånd som jag lämnade in till Arbetsförmedlingen då år 2015. Jag hade ju upptäckt i efterhand att jag faktiskt gått miste om 4 månaders a-kassa på grund av Arbetsförmedlingens slarv och okunskap. Arbetsförmedlingen vägrade att erkänna att de hade gjort några som helst fel och hade 0 förståelse för att jag stått utan ersättning i 4 månader. Jag ansökte därför om ekonomisk kompensation i det här skadeståndet. Du kan läsa mer om hur du ansöker om skadestånd på Arbetsförmedlingens hemsida. Och jag länkar även nedan i beskrivningen. Det står bland annat så här på Arbetsförmedlingens hemsida om den här ansökan om skadestånd. Om du begär skadestånd. Det krävs mer än att Arbetsförmedlingen gjort fel för att skadestånd ska betalas ut. Förenklat kan det sägas att det krävs att Arbetsförmedlingen uppenbart frångått gällande regelverk och rutiner. Det lät ju bra tyckte jag. Det skulle ju då bli lätt som en plätt. Perfekt. Inga problem. Jag kommer självklart att få igenom mina krav. Det jag inte visste då, men som jag tack och lov vet idag, är att det är totalt omöjligt att vinna mot en myndighet. I alla fall om man är helt själv utan juridiskt stöd. Det spelar ingen som helst roll om du har vattentäta bevis. Du kommer nämligen att bli fullständigt begravd i ordbajs. Jag har fightats både mot Försäkringskassan och Arbetsförmedlingen och båda dessa myndigheter är mycket duktiga
på att ljuga och förvränga verkligheten. Anledningen är att de helt enkelt är mycket väl medvetna om din svaga och utsatta situation. I del 1 berättade jag bland annat om Försäkringskassans agerande fram till beslut om avslag om fortsatt sjukpenning efter dag 180. Och i del 2 fick ni reda på hur inskrivningen hos Arbetsförmedlingen såg ut och den katastrofala första tiden hos dem. Min ansökan om skadestånd innehöll därför en kort sammanfattning kring dessa omständigheter, eftersom jag tyckte att det var viktigt att visa att både Försäkringskassan och Arbetsförmedlingen hade slarvat med just regelverk och rutiner. Min ansökan innehöll framförallt även mitt trumfkort. Det vill säga att min a-kassa Unionen i ett senare skede betalt ut a-kassa till mig på grund av hälsoskäl. Och att Unionen informerat mig om att jag hade kunnat få a-kassa redan från och med dag 1 hos Arbetsförmedlingen, det vill säga inskrivningsdagen. Om du lyssnar på del 2 så får du mer information om det där med hälsoskälet. Du kan nämligen ha rätt till a-kassa trots att du inte är arbetslös om du blivit av med din sjukpenning och Försäkringskassan beslutat att du inte ska gå tillbaka till ditt arbete på grund av hälsoskäl, men har skickat dig vidare till Arbetsförmedlingen. Förutom beviset från Unionen hänvisade jag till mitt beslut från Försäkringskassan, rehabkedjan och hur handläggningen ska se ut om man som jag fått avslag om fortsatt sjukpenning och skickats vidare till Arbetsförmedlingen för att skydda min SGI. Det vill säga regelverk och rutiner som inte går att kringgå. Jag fick självklart avslag på min ansökan om skadestånd. Det var som ett slag i ansiktet. Avslaget var skrivet av en verksjurist, men kunde lika gärna vara skriven av en 3-åring. Det innehöll väldigt många faktafel och visade på stora kunskapsbrister hos juristen. Dessutom lutade han sitt avslag helt och hållet på handläggarnas bristfälliga och felaktiga daganteckningar. Han var dessutom väldigt selektiv i sina val av daganteckningar för att få till ett så bra avslag som möjligt. Självklart. Han struntade alltså fullständigt i att utgå från gällande regelverk och rutiner. Han tog heller ingen hänsyn till mina bevis. I del 4 kommer jag att visa dig juristens oerhört korkade argument. Missa inte det. Men jag kommer först att redogöra för hela händelseförloppet i kronologisk ordning så att du förstår varför juristen resonerar som han gör. När jag skrev min ansökan hade jag ännu inte begärt att få ut mina arbetssökande handlingar. Det vill säga, jag hade inte tillgång till daganteckningarna. Men det har jag nu sedan några år tillbaka.
och texten som jag har rödmarkerat är därför ordagrant från daganteckningarna. Så då ska vi se, första punkten här då i kronologisk ordning är att jag skrevs felaktigt in som ombytessökande med kod 41. Handläggaren som skrev in mig hade även fått för sig att Försäkringskassans beslut om avslag om fortsatt sjukpenning efter dag 180 inte skulle vara helt 100 färdigutrett. I daganteckningarna nämner hon därför saker som om inte kan återgå till sitt nuvarande arbete i anpassad form och på ett annat ställe återgång till arbete. Väldigt konstigt. Jag fick därefter vänta i 2 månader på mitt första möte med en handläggare. Trots att jag ringde och ifrågasatte den långa väntetiden. Jag hade med mig en specialist från Försäkringskassan till mötet för att underlätta övergången från Försäkringskassan till Arbetsförmedlingen. Handläggaren talade om för mig att jag snarast skulle säga upp mig och stå till arbetsmarknadens förfogande för att kunna uppbära ersättning från a-kassan. Trots att specialisten noggrant redogjorde för anledningen till Försäkringskassans beslut, min situation och mitt mående. Handläggaren struntade i att skriva något om detta i sina daganteckningar. Hon skrev endast medicinska underlag läggs till pappersakt. 2 dagar senare gick jag tillbaka till Arbetsförmedlingen och jag var mycket förvirrad och försökte förstå vad som hade hänt. Menar Arbetsförmedlingen verkligen att jag ska säga upp mig? Handläggaren jag pratade med just den här dagen upprepade samma sak. Stämpla a-kassa kan endast göras om man blir arbetslös. Vi pratade länge och väl om min situation och hon hade därför flera valmöjligheter gällande vad hon skulle skriva i sina daganteckningar. Observera att daganteckningarna endast består av kortfattade stödanteckningar och alltså på inget sätt avspelar allt som sägs. Hon valde att skriva följande. Arbetsgivaren har meddelat enligt att arbetsgivaren anser att de uttömt alla möjligheter att erbjuda annat arbete eller andra arbetsuppgifter. Denna anteckning ska senare visa sig vara helt avgörande för juristen som tar beslut om avslag. Jag blev nu ännu mer förvirrad och ringde därför till chefen på Arbetsförmedlingens kontor och beklagade mig. Jag berättade även för henne om Försäkringskassans handläggning och beslut om avslag om fortsatt sjukpenning och problemen med min arbetsgivare under min sjukskrivning. Det blev liksom goddag yxskaft. Inte heller hon hade koll på regelverk och rutiner. Eftersom hon skrivit i sina daganteckningar följande.
kan idag inte arbeta hos sin nuvarande arbetsgivare. Va? Kan? För 111:e gången. Jag kommer direkt från Försäkringskassan och de har beslutat att inte ge mig fortsatt sjukpenning efter dag 180 och att jag inte ska prövas fortsatt mot min arbetsgivare på grund av hälsoskäl. Jag är dessutom fortfarande sjukskriven och alltså sjuk. Vad är det som är så svårt att förstå? Chefen skriver vidare: informerar om Arbetsförmedlingens uppdrag och att hon måste vara arbetslös, riskera arbetslöshet, vara tjänstledig från sitt nuvarande arbete med skälen att hon inte kan återgå eller ingå i fördjupad samverkan med Försäkringskassan för att få ta del av Arbetsförmedlingens program. Problemet är bara att hon, liksom de andra 3 korkade handläggarna före henne, vägrar att acceptera att Försäkringskassans beslut innebär att de är klara med mig. Det finns inget kvar att utreda. Hon är dessutom fullständigt omedveten om regelverket kring hälsoskälet. Eftersom hon inte omedelbart talar om för mig att jag ska begära tjänstledigt på grund av hälsoskäl och kontakta min a-kassa för att undersöka om jag är berättigad till a-kassa på grund av hälsoskäl. Eftersom jag vägrade att träffa min handläggare igen så fick jag en ny. Den nya och chefen har tydligen snackat ihop sig och nu börjar det äntligen röra på sig. Handläggaren ber mig att ta tjänstledigt inför vårt möte som äger rum någon månad senare. Jag ska sättas i arbetslivsinriktad rehabilitering och få aktivitetsstöd. Den nya handläggaren är tyvärr lika korkad som alla andra eftersom hon på vårt möte anmäler mig som arbetslös till min a-kassa Unionen och ber mig att fylla i blanketten anmälan om arbetslöshet. Vilket enligt Unionen var väldigt fel. Jag är inte arbetslös utan tjänstledig. Dessutom betalas aktivitetsstöd ut av Försäkringskassan. Hon ändrar från kod 41 till kod 11, vilket var korrekt om man ska sättas på aktivitetsstöd. Observera att Unionen i detta läge fortfarande inte fått någon som helst information om Försäkringskassans beslut och hälsoskälet gällande mig.